Okej. Vi börjar med spegelövningen. Kommer ni ihåg den? När ni ställer er mitt emot varandra och en börjar göra. Först har ni fingrarna emot bara. Ett finger mot den andras finger. Och så är det en som för och den andra som följer. Jag heter Hanna och jag gör regi och manus på den här filmen som vi ska göra. Som handlar om intellektuellt funktionshinder och jämställdhet. Vi höll på med ganska mycket improvisationsövningar. Vi har en dramagrupp som vi har startat på grunden. Och då har vi gjort väldigt mycket improvisationsövningar och väldigt mycket förtroendeövningar av olika slag. Dels för att gruppen ska bli mer sammanhållen så, och att jag ska få en känsla för vad olika människor tycker är roligt att hålla på med. Yes. Vilket håll du vill. Ja, jag ska hålla lite öga här bara. Kommer du här så kan vi vara lite bredvid. Ska du vara med också? Nej, du ska ha kolla. Ja, då får du blunda och så får jag köra dig. Ja. Ja, vi är gorillor! Ja! Och sen så improvisationen är mycket för att jag tycker bäst om att jobba på det sättet när jag spelar in också. Att det ska komma ganska mycket så här på plats i stunden. Och då behöver man så här grunda för det lite så att folk har testat olika saker. Och då kör vi lite röstuppvärmning. Så vi börjar med den grejen, ramsan från förra gången. Ni vet att man känner sig så fantastiskt häftig som när man gör den. Okej. Apelsin! Ut med armarna, Cedelo. På apelsin och sen ihop på russin. Och russin! Just det där med improvisation är ju... Det är ganska mycket en konst att våga släppa så mycket. Och då bygger det på att man har förtroende också för de som står bakom kameran. Så. För man ger ganska mycket av sig själv när man inte går efter ett manus och vet innan exakt vad man kommer släppa ifrån sig. Liksom, vilka känslor man kommer visa eller vart man kommer hamna. Liksom, vilka situationer. Då ska vi ska köra samma scen. En jätteenkel scen. Men med olika känslolägen. Olika humör. Så att om Petter börjar där. Han sitter redan uppställd och klar. Vilken tröj. Tröja? Mm. Ja, du får det fan i mormor. Men, hur gammal är du egentligen? Nio hundra år. Ja, jag misstänkte väl det. Det kommer nog vara så att scenerna är ganska tydligt skrivna innan, men inte dialogen. Så att vi vet liksom vart vi ska ta vägen, vad som ska hända och ungefär vem som ska reagera på vilket sätt. Och sen så kommer vi improvisera utifrån de situationerna. Men jag brukar jobba så att det är ingenting som är helt fel, utan att blir man arg fast den inte stod i manuset att man skulle bli det, då är det bättre att man går in i det än att man försöker låtsas som att man inte alls, eller liksom det där när någon försöker låta bli att skratta eller att man försöker låta bli att vara ledsen eller sådana saker. Jävla morgonsort! Det säger jag! En morgonsup på sportbilaga kan man väl för helvete få ha sitt egna hus! Nej! Ut! Nej, du ska ut! Du dricker bara... Du är redan ute! Vänta lite, jag ska bara tänka ut någonting. Det är du som har betalat prenumerationen. Och du är väldigt, väldigt trött på... Du är väldigt trött på att hon tar tidningen först. Och du tycker att du ska få läsa tidningen först för du har betalat prenumerationen. Och hon sa att hon inte ville ha någon tidning ens. Och sen så sitter hon ändå där och läser din tidning. Sådana saker. Jag tycker oftast att det blir... Även om man har en känsla i grunden, det vet man ju själv. Det är väl det som ofta blir så stelt på film. Att man tror att så här, om jag är arg på dig, då måste jag se arg ut och säga arga saker. Medan ofta när man är arg så kanske man börjar skratta åt någonting för att man liksom tycker att det är jobbigt att vara arg. Eller man börjar skratta för att den andra gör något oväntat som man inte hade räknat med. Och så kommer man av sig i sin ilska. Liksom. Sånt händer ju i verkligheten ganska mycket. Ja, så är det superskönt. Bra jobbat!